Jag heter Matilda Horpo och ska precis börja mitt femte år på IT-programmet på Chalmers. Jag är med i CESA, som står för Computer Education in Southern Africa. Och målet med det här projektet är att förbättra datorutbildningen i skolor i södra Afrika genom att donera datorer till skolorna och utbilda lärare och elever i hur man använder dem på ett bra sätt i utbildningen. Jag sökte CESA för att jag tycker det är otroligt viktigt med utbildning och eleverna här nere, de har väldigt dålig tillgång till datorer i allmänhet. Och att ge barnen möjlighet att i en tidig ålder få använda datorer i skolan ger dem mycket bättre förutsättningar för att sedan kunna läsa vidare på universitet där det faktiskt är ett krav att de ska använda datorer. Och förhoppningsvis så kan de få lite förstärkt självförtroende också när de har med sig lite datorkunskap från tidig ålder. Hittills i projektet har jag tillsammans med Daniel Ahlqvist och Hampus Dahlin förberett 120 datorer som vi har skeppat ner till Sydafrika. Och nu när vi har varit här nere så har vi besökt 19 skolor tror jag, där vi har installerat datorer och också fixat ihop några gamla datorer som har stått och skräpat. Och vi har träffat datorlärare på många skolorna så vi har kunnat visa hur datorerna funkar och så vidare. Vi har också installerat en offline-version av Wikipedia på alla datorer som vi har skickat ner. Och eleverna här nere tycker det är jättekul att sitta och söka efter information på datorerna, vilket de inte haft möjlighet till tidigare. Så det har varit jättekul att se. Det som var mest givande i projektet är att ha träffat alla fantastiska människor. Det är fantastiska reaktioner när man kommer ut i skolorna med de här datorerna. Det är som glädje hos både rektorer och datorlärare när de får nya redskap till att undervisa med. Och det är så kul att se hur eleverna bara kastar sig på datorerna och börjar leka och testa grejer, liksom, precis som det ska vara. Jag är väldigt glad att jag hoppade på det här projektet. Och om någon annan funderar på att göra något liknande så skulle jag absolut rekommendera att testa. För det är otroligt givande att engagera sig i liknande projekt. Och man lär sig otroligt mycket. I framtiden så vet jag inte riktigt vad jag vill göra. Men jag brukar alltid hoppa på någonting som jag tycker är kul och intressant i stunden. Så vi får se vart jag hamnar. CESA har absolut gjort mig mer nyfiken på att resa mer och få möjlighet att uppleva nya kulturer. Så det är någonting jag hoppas att jag får möjlighet till att göra i framtiden. Excellent, splendid, wonderful. May God bless you. God bless.